Vi står här med nummer 59, Erik Billin, nyförvärv från Olofström inför denna säsongen. Igår var det match mellan Tingsryd och Karlskrona uppe i Dackehallen, och det var även en träningsmatch, men vi måste ändå naturligtvis ställa frågan, hur känns det så här dagen efter? Ja, känns helt okej. Det var lite sådär, ja, det är träningsmatch över det hela, så blir det. Det är mycket tappade puckar, mer än vanliga fall. Så. Men det är sånt man får ta lärdom av. Vissa detaljer i spelet också fattas, men det är träningsmatchen är till för. Så det är helt okej ändå. Just det här träningsmatchfeelingen som du nämnde, det var lite oreda, lite Hawaii-hockey emellanåt. Håller du med mig när jag säger så? Ja, absolut. Det blir så. Det blir tappade puckar innanför zonerna, ganska nära linjerna, så vänder spelet direkt och sen gör Tingsryd samma sak, så vänder vi, så det blir mycket sånt. Det är så i början. Är det mer en prestigevinst än en träningsmatchvinst, tror du? Ja, absolut. Det är lite på spel. Vi ska möta dem flera gånger. Det är stort att ta dem så där innan serien börjar uppe i Dackehallen också. Så det är skönt att ha det i ryggen. Så det är klart det är prestige i den matchen. Psykologi på hög nivå, man. Ja, absolut. Det är det. Hur känns det nu annars under den här korta tiden att ha varit i Karlskrona? Helt perfekt. Det har varit över förväntan och allting varit. Jag tycker det har varit positivt alltihopa. Det sociala har varit riktigt bra och sen på isen kan jag bara göra det bättre själv. Vi har lite besök av en liten legend här i stan idag, Leif Bork. Och du har en liten relation till honom. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det började väl i sista året där i juniorerna, näst sista ska vi säga. Vi fick börja träna med A-laget och han hade Brynäs A-lag då. Sen fick jag vara med och träna en del och vi har haft kontakt sedan dess och nu samarbetar vi lite så. Han hjälper mig en del, det är skönt att ha honom i ryggen faktiskt. Jag har förstått att han är rådgivare och faktiskt din agent också. Ja, precis. Vad tror du om säsongen 2009-2010 annars? Det kommer bli riktigt roligt. En rolig säsong kommer det bli. Det är mycket bra matcher, mycket bra lag. Det ska bli riktigt kul faktiskt. Mycket folk framförallt. Sist när du var här då hade vi inte så kul åt dig, utan du var en riktig pain in the ass. Det är skönt att ha dig med i samma lag, eller hur? Ja, det är skönt att vara här kan jag säga. Vi tackar för den här korta intervjun då.